Men vad är Viggo nu? Han är... Nu är han 8. 8. Mm. Och då blir man så här, ska man använda sitt barn i... Men jag, alltså, det tycker jag. Jag tycker också det. Det är så stor del av... Men han såg ut och tycker det här var väldigt roligt. Ja, han hade jättekul. Min son Viggo, han har autistisk syndrom. Och jag tyckte det var så konstigt där med autism. Man vet inte vad det beror på helt och man vet inte hur man ska fixa det. Och det var så mycket... Jag slutade liksom jobba och bara grubbla hela nätterna över det här. Och till slut så kände jag, men jag får göra en föreställning om det här. Läraren kommer ut genom dörren och bara, vad är det för liv i korridoren? Jaha, det är du, tv-komikern. Du, var det inte du som sa det där skämtet i Time Out? Att du försörjer på att sälja falska Pokémon-kort utöver särskolor. Det tyckte vi var väldigt roligt här i lärarrummet. Det är den bästa föreställningen jag tror jag har sett i hela mitt liv. Jag har aldrig blivit så berörd och samtidigt skrattat så mycket. Jag tycker den är helt, helt fantastisk. Det var en utmaning att, vad ska man säga, och vända det sen. Alltså, ja, dels att få folk att gråta, men sen vill man ju... Det får inte bli depp. Det kommer ju massa föräldrar med barn med diagnoser. Det skulle vara lite pepp till dem. Det ska ju inte vara ett mörker liksom. Jag vill berätta hur det funkar. Och så, men det enda jag kan är humor. Så jag var tvungen att liksom... Jag ville få ut de här grejerna, hur det är. Men samtidigt göra då i en humorföreställning. Jag ville göra en föreställning som betydde något för andra. För jag tycker allt så deppigt. Man får bara ångest av de här institutionerna. Så jag kände så här, men... Måste det vara så här? Så jag ville liksom... Men folk vill säga, vad ska du skoja om att din son? Tycker du det är roligt? Nej, jag tycker inte det är roligt. Men jag måste... Om jag sitter här, som jag har suttit... Bara, men man kan skoja om allt och bla bla bla. Då måste jag kunna skoja om det också. Ja, här i Rökeskolan så jobbar vi med ett datasystem som heter Unicum. Du kan då via ett lösenord följa ditt barns pedagogiska framsteg. Det är bra sammanhållning i särskoledelen. Alla blir bjudna på varandras kalas. Och... Vi har uppdatering av individuella utvecklingsplaner minst en gång i morgon. Och sen stopp! Jag hänger inte med. Det var bra. Men det gick för fort. Jo, jag sa att vi jobbar med datasystemet Unicum. Nej, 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 nej. Inte det, det andra. Ja, det är bra sammanhållning och här i särskoledelen blir alla bjudna på varandras kalas. Där sa du det. Ge hit papperna så skriver jag på. Jag vill bara att grabben ska få gå på kalas. Ja. Vadå, fick han inte det? Nej. Nej. Eller han fick det i början, men sen så... successivt så blev det ju inte så. Nej. Så folk säger, vad handlar showen om? Ja, det handlar om att vara pappa till han som inte blir bjuden på kalas. Mm. Det var jobbigt att göra. Det är jobbigt att se, alltså. Men folk säger, men ska du göra en föreställning om din son och hit dit? Ja, om det resulterar att vi får gå på kalas, då är det absolut värt det. Liksom. Så det finns ju två sidor av alla mynt. Alltså, jag känner ju Måns och jag vet ju hur han har haft det. Och de här historierna är ju inte nya för mig, men man blir ändå gripen av det igen. När man hör det, och det märker jag att Måns också blir fortfarande när han pratar om det, såklart. För att det är ju någonting som pågår fortfarande. Men humor är ett starkt vapen, så det är jättebra det vi gör. Verkligen alltså. Men alltså jag bara menar, det vi gör är ju en ynnest att kunna liksom påverka med humor liksom. Vi har ju ett jättekul liv, jag och Viggo. Alltså fantastiskt roligt. Och... Som Johans fru har ställt upp till exempel och rider med Viggo och sånt där. Alltså alla jag känner ställer upp och det är faktiskt väldigt, ett väldigt roligt och bra liv vi har. I och med att han har svårt att prata med min grabb. Så vi tränade och skratta. Och sen så en dag så kom det där skrattet naturligt för honom. Att det inte att vi satt med belöningar och övningsskrattet utan det bara kom. Och det var ju liksom... Det var nog bästa dagen i mitt liv, faktiskt, när han lärde sig skratta. Så det är mycket skratt.
Och det är ju bra om man inte har så lätt för att prata. Alltså han ler ofta när han träffar nytt folk och får kompisar. Nu har jag hittat någon matchning där hemma på gården. Där en tjej som vill bestämma får bestämma. Och så gick vi för jag. Så hon går fram och bestämmer, Viggo i mitten och jag går bakom. Och så är det lite. Som sagt.